i kvällens storslagda säsongsavslutning. Mindblowing musik och härligt häng med Jari Blue. Osläppt och oerhört otrolig softpop med symptomfria Pelle Adlén. Det klassiska favoritsegmentet, Nöjesvepet, intern redovisning med Christian Hallberg. I kvällens efterfest på Skala. Och nu, era skumkronor på ölet, Linn Halserius och Erik Glad! Efterfest på Skala, kul att ni är där. Och vi är här, klockan är 23, ni vet vad som gäller. Ja, verkligen. Och ni vet då också vid det här laget att det kommer bli livemusik ikväll. För oss är ju livemusik jävligt viktigt. En hjärtefråga. Verkligen. Strax så kommer Jari Blue och spela, det kommer bli jävligt härligt. Mm. Senare ikväll så blir det Pelle Adlén på vår scen. Ett litet julrim som du får helt gratis av mig. Tack för den, jag uppskattar det. Allt det där senare. Ja, vi kommer också köra vårt oväntat roliga segment par eller syskon. Mm. Det blir kul och vi kommer också få hit våran nöjesexpert Christian Hallberg med sitt senaste gräv. Vi kommer också under kvällen att helt skamlöst be er swisha så att vi kan fortsätta underhålla er under lördagskvällarna. Ja, men först så går vi till vår reporter Vilgot som är ute mitt i Stockholm. Hej, ursäkta. Ska jag kunna få ställa några korta frågor? Can I ask a question? Hejsan. Nej, tack. Tjena, grabbar. Ja, det är bra, tack. Okej. Okay. Gustav, skulle jag fråga frågor om... Inställda evenemang. Inställda evenemang. Hejsan. Hej. Hej. Vad tycker du om att det ställs in evenemang just nu? Alltså det är lite synd, men alltså det är ändå bra för att med tanke på de här restriktionerna som finns så att man får ju ändå se det från den sidan. Hej! Hej! Gustav, vi får såna här jävla skitsvar. Det här är inte, det är inte bra tv. Jag ska berätta, jag jobbade som hype man. Hoppboys event. Helsingborg, Stockholm. Sjuk hype. Jag gav, de gav. Det var liksom, come on fuckers! Hopp, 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 jump! Det var annat. Kanske skulle köra lite den, mer den attityden. Hello, can I ask you a few questions? Nej. Har du bättre? Har du varit på Rush Workout någon gång? Ja, det har jag faktiskt inte. Sjuk hype. Och alla är ju tokgalna. Är du taggad eller Mofasa? Va? Kom igen! Hopp, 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 hopp! Oh, oh, oh! Fattar du? Man bara, lugna ner dig, lugna ner dig. Vi har på ett tag liksom. Han blev helt galen, fattar du? Jag tror du skulle behöva en person till alltså. Jag tror det. Ja. Hello fellas! Can I ask you a couple of questions, right? Yeah, okay. So what about, where are you from? Spain. Oh, Spain. ¿Cómo estás? So about the coronavirus. Yeah. We've cancelled a lot of shows, yes? And how do you feel about that? Very sad. Yes, sad. Very sad. I think so too. You know, I used to work as a hype man. And at those events, I was very hypeful. Like, it was a jumping event. So I was just like, oh, jump, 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 jump. You know, you get it? Okay. Yes. Oh, it was crazy days. Oh, yes, I saw them. Exactly. You feel it? You feel it? Yeah, and I was like throwing colors at each other. Really? Yes, really. Yeah. You want to throw something to us? Or? I know. Do you want me to? No, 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 no. Grazie, buon dia. Thank you. Bye. Bye. Thank you. Bye. Kände du hypen, va? Ja, det gjorde jag verkligen. Jag kände hype, jag satt och gungade med. Det är en hype man, Vilgot. Minst sagt. Ja, men nog, han lägger verkligen både hjärta och själ i det här, skulle jag vilja säga. Det i måste det här uppdraget. En jävla hjälte faktiskt. Jävla hjälte. Ja, nu är det dags för musik. Jari Blues debutsingel Her släpptes 2018 och premiärspelades på BBC Radio 1 Extra. Mm. Nu är hon här med en rykande färsk EP i bagaget. Plats på scen för Jari Blue. Jari Blue! Thank you.
hade sagt. Ja. Inte övertänka. Det känns inte rätt med sånt här. Bara gå på känsla. Ja, det finns känsla. Inte tänka vad vi borde. Jag vet inte ens vad jag vill, vad jag borde. Men jag vet vad som känns rätt. Det här känns rätt. Kanske är det jag som får fråga. För det känns rätt. Visst har du tänkt det. Tänk att allting händer en gång, en gång, en gång, en gång. Allting händer en gång, en gång. Jag hade sagt ja om du frågade. Jag hade sagt ja. Jag hade sagt ja. Jag hade sagt ja om du frågade. Temporary is not for me to use, then throw away. My dreams will stretch for always, even knowing how things change. I don't care about promises, words we say I might replace. But you will show me love before we walk away. Listen for a steady beat underneath my lungs. The rhythm changes, symmetry. Come, come, listen if you want. Memories and night dreams, I hope they never fail. I hope they never fail.
Jag har inte låst min dörr, ni får alltid komma in. Vänd mig, vrid mig in och ut tills jag säger till. Kyssar kommer smaka snart, honung och snart. Jag ångrar inget, inget, inget alls, varken vackert eller fult. I listen for a steady beat underneath my lungs. The rhythm changes, symmetry. Come, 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 listen if you want. Memories I, in night dreams I, yes I hope they never fade. Jag vill vara med dig, inte henne. Nej. Inte någon annan heller. Om du vill, vill jag. Ja. Jag vill vara med dig, inte henne. Inte någon annan heller. Om du vill, vill jag. Ja. Rörde min arm, direkt slogs jag av känslan. Jag visade massa ord, jag tog emot allt som en våg. Jag fokuserar på att inte skrika. Vem fan är du, var kom du från, hur fan kom jag hit, du är sjuk ändå. Jag säger ja, du säger ja. Jag brukar vara den som är sen, men jag är on time. Vill inte vara den som är den, men Maja, oh my god. Oh my god. Någon annan heller, om du vill, vill jag. Ja. Vill du vara med mig? Inte någon annan heller, om du vill, vill jag. Lyssna noggrant. Du känner dig själv bäst. Ändra på ingenting alls. Det är lätt hänt. Jag vet att jag har en tendens att försvinna lite grann. Så länge jag inte försvinner helt är det nog hälsosamt. Så jag lyssnar noggrant. Jag känner mig själv bäst. Jag ska inte försvinna den här gången. Nej, jag ska inte tappa mig själv. För jag blev kär så fort. Jag blev kär. Vill du vara med mig? Bara säg det nu. Vill du vara med mig? Bara säg det nu. Vill du vara med mig? Vill du vara med mig? Vill du vara med mig? Bara säg det nu. Jag vill vara med dig, inte henne. Inte någon annan heller. Om du vill, vill jag. Ja. Vill du vara med mig, inte henne. Inte någon annan heller. Om du vill, vill jag.
Thank you very much. Ja, stöd oss gärna så att vi kan fortsätta de här magiska kvällarna på Skala Teatern. Jari Blue, välkommen in i studion. Välkommen! Så wow. Otroligt bra. Jag viskade till Erik under tiden att jag är så, fan hon dansar själv på scen. Det är liksom, det är så imponerande och så modigt. Och så snyggt och fint. Ja, men det var otroligt faktiskt. Det, hela den här minikonserten var fan magisk. Tack, det blir hemskt om ingen dansar. Är det så? Gotta do it myself. Mm. Ja, men, är det så du tänker kring liksom fester och dans och så? Är det viktigt med dans på fest? I livet, jag gör allting själv. Det är så? Nej, men jag dansar mycket på fest. Mm. Jag gör en några glas in helst. Mm. Nej, men jag har lite mindre stelt än sådär. Det kändes lite ensamt, men också. Jaja. Men det såg väldigt, alltså det var väldigt starkt. Många tack. Om jag får säga så. Får man vara så skitnödig att snacka om sound? Mm. För jag tänker lite så att jag liksom placerar ditt sound lite mellan Cleo och Silvana Imam. Mm. Tankar? Flit? Nej? Eller liksom bara... Ja, jag är inte... Ja, jag hade inte placerat mig själv där. Nej, men okay. Jag tar det som en komplimang. Ja, men det är båda en komplimang. Queens. Ja, men otroliga. Ja. Men vad placerar du dig? Men jag rappar ju inte, så nej. Att... Nej, jag vet och jag kan inte förklara riktigt varför jag känner så, men känslor finns. Ja, ja absolut. Var placerar du dig själv? Men typ, jag lyssnar jättemycket på Laura Mish och jag hör mycket att så här, det hade varit en dröm att göra ett samarbete med henne. Mm. Jag tycker hennes sound är, jag tycker vi liknar om varandra. Mm. Alltså, jag vill ändå liksom, jag vill ändå ta upp det här med liksom premiärspelandet av liksom debutsingen där på BBC. Ja. Just det, ja. Kan du berätta allt för fan? Nej, men det var, vi tar en short version. Ja. Men jag hade liksom gjort musik jättelänge, men under ett hemligt namn och inte berättat för någon. Och sen helt plötsligt får jag ett mejl av någon som säger att jag vill att du ska komma till LA. Och då så svarade jag inte på det, för jag trodde att det var spam, för det hände mycket på SoundCloud. Mm. Vadå, du trodde att det var liksom någon slags phishing eller liksom något? Ja, jag trodde det var typ så här, betala lite pengar till det här kontot. Rimlig reaktion. Ja. Och sen så hörde hans assistent av sig att bara, nej, min chef har hört av sig till dig, kan inte du kolla in mig? Det är urgent. Ja. Ja. Och då kollade jag på det. Det var jättesurrealistiskt, för då hade jag liksom inte visat min musik. Jag hade inte, alltså i helt fel ordning verkligen. Och det slutade med att jag fick åka till LA, så blev han min manager. Fan vad roligt. Och han hade ju connections och ett nätverk. Så det var ju helt konstigt att ens första låt spelades på BBC. Och att just då jobbade jag på ett LSS-kollo som heter Fiskeboda. Mm. Och då så hade det varit så här intensiv men fantastisk kollodag. Mm. Så som det är. Och sen så låg jag, för jag vågade inte berätta för någon heller att så här, jag gör musik, alltså det kändes weird typ. Ja, för att jag har inte sett det så. Men så låg jag typ under täcket, för att man delar rum då med någon som också jobbar under täcket, och så lyssnade jag på min låt på BBC och bara, det här är så fucked up. Det här är så fucked up. Två världar möttes. Ja. Känns det ju verkligen som. Och sen, så det var en strong debut. Ja, det måste man verkligen säga. Och samtidigt så var det någon som ropade, hallå, vi behöver hjälp i köket här. Ja. Komma. Precis. Ja. Alltså, jag ska bara, kom och ska sov bara... kor. Ja, precis. Ja. Ja, men fan vad häftigt. Mm, det var jättekul. Men alltså, bra start. Och liksom den liksom, om du tar oss från den den kollodagen till liksom där du är nu. Mm. Och liksom, hur har den resan varit? Men det har varit kul. Mm. Jag är så glad att jag gör musik faktiskt. Mm. Alltså jag mår ju jättebra av det. Och jag gör det väldigt mycket för mig själv. Alltså för, och det märker jag nu också, att så här, som nu under hösten, just nu jobbar jag med någonting annat. Och när jag inte har så mycket tid åt musik, så märker jag att det märks i hela min person. Mm. Nej, men jag har bott i Malmö nu i 3 år och där gjorde jag jättemycket musik. Och det var, jag fick liksom, för i Stockholm så har jag aldrig varit någon som har hållit på med, jag har aldrig gått någon som musikutbildning eller pluggat eller haft det som en identitet. Så det var rätt fresh att komma till. Fresh. Det var fresh. Och komma till Malmö och få vara liksom så här, våga stå mer för min musik. Men är det för att Malmö är lite mindre? Ja, och att jag tror att bara så här klyschigt att man byter sammanhang. Just. Och så får man vara så här,
ja, jag gör musik typ. Du är med, vad kul, vi gör någonting ihop eller inte. Det är mycket musik i Malmö också. Det är skitmycket musik. Och väldigt så här, härlig kultur. Alla bjuder in varandra och... Ja. Mm. Men jag tänker också lite så här... du använder ju liksom ett artistnamn till exempel. Mm. Och jag menar, hur viktigt är identitet liksom för dig i ditt skapande? Ja, men jag tror att min musik är väldigt liksom, den är ju till för mig främst. Mm. Så den är, det är ju jag. Och därför har jag valt ett artistnamn, så att om jag väljer att göra någonting annat, typ bli lärare, så ska inte de bara, oh my god, hon var så heartbroken när hon var första relationen, spegelsepen. Alltså, jag orkar inte det. Men du kommer ju säga att min debutsingel spelades på BBC Ungar. Ja. Det kommer du säga om du blir lärare. Det är en Tinder-bio. Det är en Tinder-bio. Det är det. Ja. Ska vi köra den här? Ska vi fråga vem hon är på efterfest? Ja, det gör vi. Vi frågar gäster så. Det är en stående fråga. Vem är du på efterfesten? Jag dansar. Jag dansar och sen märker jag att så här, oh shit, alla är mycket mer packade. Och så börjar man hitta lite vin. Typ. Men jag dansar. Kan ni inte relatera? Kan du? Eller efterfest? Nej, kan du? Nej, men jag är nog färdigdansad på efterfesten. Ja. jag tycker också att det är väldigt kul att dansa. Men jag tror att jag är nog en pratare där alltså. Mm. Det är snackigt. Det är du. Jag är ju en snackig person överlag. Verkligen. Får man ju säga. Stannar du länge eller? Ja. Mm. Det beror på efterfesten. Men helst. Ja. Om det är bra. Men jag är också väldigt snackig. Att man blir det här sociala monstret som bara, särskilt nu när man inte träffar nya personer. Mm. Då är det lätt att man... Vem är du? Jag tänker också att vid efterfesten så är sträckan lång. Det är liksom... Ska du med på efterfest i första strand? Då är det ofta, så. Då känner jag väl så här, när det blir den. Ja. Då kan jag känna ett jävla motstånd. Är första strand långt? Det är ganska långt. Ja, det är det väl. Det är ju sluthållplats på gröna linjen. Ja. Så det är det ju. Mm. Du tänker att eftersom att jag bor där. Jag kommer att tänka på just det. Jag går ofta på efterfest hos andra. Just det. Just för att jag bor i första strand. Mm. Så brukar jag inte föreslå. Fan, ska vi åka till andra sidan stan? Men där kanske det blir nattbad å andra sidan. Gud, det kan det verkligen. Du känner till Farsta strand lite grann, eller? Ja, lite. Magelungen är ju otrolig. Ja, det är den. Så är det. Det är lite så. Vi har ju lite av en tradition här på Efterfest på Skala och kolla hur bocken mår i Gävle. Gävlebocken. Mm. Det är liksom nalkas ju nu lite jul, lite nyår. Det lackar mot jul. Fan, så är jag nalkas? Mm. Jaha, okej. Okay. Och jag menar, den... Tiden är snart slut för bocken. Så är det. Men jag vill kika på hur den mår. Oj! Nej. Nej. Men. Ja. Nej. Nej. Eller allvarligt talat, är det... Har någon fått någon push? Alltså, nej. Gustav? Nej. Emma? Det här var ju faktiskt jävligt konstigt. Jag vet inte riktigt. Kan vi höra av oss till någon i Gävle och kolla om det här stämmer? För det var lite så... Okej, vi kollar i alla fall. Okej, men vi får kolla helt enkelt om det där stämmer. Vi måste också gå vidare. För vi ska köra Dannes drink. Dannes drink. Förlåt, jag måste samla mig lite. Vi ska köra Dannes drink. Rulla den vignetten nu. Hej! Nu är vi här igen. Hallå! Va? Härligt! Ytterligare en lördag. Lördag på Skala Teatern, efterfest. Mm. Hur är läget? Det är skönt, det börjar ju lacka mot jul. Det är lördagen innan jul, nu börjar det närma sig. Mm. Ja. Så är det. Verkligen. Även om det är mörkt och kallt. Gillar du julen? Sådär, delar av den. Man väljer väl de delar man gillar. En del tål man inte riktigt. Just det. Du gillar, det känns jag gillar musiken och jag gillar sån här... Liksom, du vet, snyftiga filmer och sånt. Karl-Bertil Jonssons julafton gillar du? Och Karl-Bertil Jonssons julafton älskar jag ju såklart. Kan du vissla Johanna? Ja, det vet jag inte. Den är snyftig. Ja, den är snyftig. Men på dagen innan julafton så blir ju faktiskt på tv Karl-Bertil Jonssons julafton i nyinspelning från scenen från Skala. Oj. Just det. Förra året. Så det kan jag rekommendera. Det blir en riktig julkaramell. Succéföreställningen med Henrik Dorsin och alla andra galningar. Verkligen. Har du något ljudet att bjuda på? Idag ska vi göra lite stärkande saker. Oh, vad härligt. Det är bra. Lite stärkande, lite uppiggande, lite värmande. Då tar vi lite kaffedrink, tycker jag. Du kommer liksom som en sån här Sankt Bernhards hund i Alperna med en sån som har en sån... Och vad är då bättre än att göra en sån här... Irish coffee, det är världens bästa kaffedrink.
Det är alltså oslagbar, eller? Den är faktiskt oslagbar, tycker jag. Men det finns mycket gott, såklart. Den är kanon. Jag gillar den. Man börjar med whisky. Ja. Man fyller på med socker. Ett par såna här teskedar, eller? Mm. Nu var den här lite dålig, den här ströaren. Men man får titta lite, ha lite ögonmått. Vi tar på känsla. Ögonmått, sådär. Den ska vara ganska söt, Irish coffee. Söt och stark. Nu kommer det inte bli... Allt socker löser inte upp sig ändå, va? Men när man häller på kaffe och så vidare, så sen kan man röra om man vill få upp mer sötma. Sen bara häller man på kaffe. Sådär någonting. Och så har man skakat grädde. Mm. Man ska ha skakat grädde helst, eller löst vispad kan man ha. Okay. Det ska inte vara för hårt. Man ska kunna dricka igenom grädden nämligen, så att den ska inte ligga som ett... Men, alltså, om man skakar grädde, vad är det som händer då? Den blir liksom lite... Ja, den är på väg att bli vispad, men inte riktigt. Liksom. Just det. Så lägger man den så här på en sked. Det är fint, kan man hälla. Eller bara man kan skeda i också och lägga försiktigt ovanpå så här. Som ett snötäcke bara. Jag börjar redan gnugga händerna här. Jag tycker väldigt illa om kaffe, ska jag säga, men det här kommer bli, det ser otroligt ut. Och så lite kaffepulver, eftersom det är ju kaffe i, och då garnerar vi med någonting som finns i glaset. Mm. Och sen får man ge den till någon. Vi ger den till, såklart. Va? Kanske? För du gillar det. Jag älskar kaffe. Och... Hoppas. Många vill ha sugrör, många vill röra ner grädden. Det är inte riktigt så här. Nej, men jag är fine. Men ska jag vänta på det? Nej, du kan börja med den där. Du får börja sippa lite. Ja. Det tycker jag. Jag ska göra lite andra grejer. Ja, det var så gott. Hot shot älskar ju alla. Oj. Men vi ska inte ha Galliano hot shot, utan vi ska göra lite andra. Okay. En av mina favoritkaffelikörer till Bert kaffe är Grand Marnier, röd. Sån apelsinig. Okej. Okay. Ska vi se? Apelsin? Ja, apelsin så här. Det är väl en slags... Ja, apelsin, det är väl... Nice. Apelsinlikör. Mm. Varför inte ta lite svensk punch? Mm. Varför inte? Det känns som att punch och kaffe har jag hört fel. Ja, men alltså, och punch är väl typ ett med Skalateatern, känns det som. Det är det liksom, så? Ja, för du är ju lite så stammis här. Ja, jag hänger ju här en del. Du hänger ju här en del. Ja, hänger punch här. Per Andersson, som brukar vara med ibland i olika groteska sammanhang, så här. Mm. Han brukar ju dyka upp all punch i min bar. Det är så. Jag kan inte tänka mig vad punch smakar. Kan du? Nej. Punschpralin, om man vill ta. Jag har ändå jobbat på systemet. Punschpralin har ni väl, just det. Punschpralin är ett övergrepp. Och sen kör vi lite sambuca, som jag tycker är den godaste hotshoten av alla. Oj. Och dessutom lite starkare. Sambuca är ganska stark. Tackar, tackar. Tackar, ja. Tackar. Sen ska vi se om jag lyckas med det här. Jag tar de här glöggkopparna. Ja. Och om man lutar glaset så ska man kunna hälla ut kaffet så här. Oh. Annars kan man använda sked. Då kan man böja en sked och hålla på. Uh-huh. Och hälla försiktigt. Det är för att det ska skikta sig, eller? Skikta sig. Bara försiktigt. Det får inte vara så mycket fallhöjd på det, va? Det här är kemi. Mm. Ah, det här är mer fysik, tror jag. Det är fallhöjden. För mig är det samma sak. Liksom fallhöjden på kaffet som inte får vara så stor. Man måste vara väldigt försiktig så här. Man kan försöka hälla på sked också, så går det... Det ser ut som en lavalampa. Det blir lite skitat, va? Ja, absolut. Det blir det. Mm. Det tar lite tid här, så man får liksom snacka skit under tiden. Mm, verkligen. Hur smakar det din, Irish coffee där borta? Det får ni, ja, det är så gott. Ja, det är så. Visst är det gott? It's my ring. Det är ju gott egentligen. Men det är lite som att man vill dricka Irish coffee. Då ska man raggsocker på sig. Hur känns det så? Ja, eller så är det bara efterfest och drinken. Ja, så orkar man badet sen. Men det är också det där. Alltså, ibland så tänker man ju att så här, efterfest, det är liksom lite hafsigt. Det är liksom lite, det är lite så här popcorn på bordet. Men det, alltså, Irish coffee, det är ju omsorg. Ja, det är det. Man går ut och pysslar i köket. Det är som att få skjuts, typ. Det är kärlek. Exakt. Jag kommer tillbaka om 15 minuter. Jag ska koka kaffe och vispa grädde bara. Ja. Skaka grädde. Ja, skaka grädde. Skaka grädde, just det. Ja, och så ska man då lägga ut grädden på de här. Grädde igen där. Fan, det är så här. Fint. Alltså, vad man brukar göra då, man brukar ha en sked som man böjer och så häller man på den så den skiktar sig. Ja. Nu tänkte jag ta en liten rövare här. För det vem tar vilken, känner jag här? För nu är det ju tre olika i de här glasen. Vem vill ha sambuca? Det är den starkaste. Det är lakris, va? Ja. Ja, det är jag emot också. Du är emot lakris? Mot, lakris och kaffe är jag emot. Jag kan ta den. Mm. Tar du lakris? Ja, så får jag. Du får den inte. Nej, det är bra. Det var ju min favorit. Ja, just det. Då får jag ta den. Men, så, du får ju ta punchen. Ja, det kanske blir så. Ja. Så är det. Så är det. Jag tar punchen. Punch till dig. Punch till mig. Kommer här.
Ja, tack. Fortsätt. Häll inte ut den här skiten nu, Erik. Ja, men jag ska försöka. Erik, tackar. Håll händerna i styr. Apelsinig. Det låter gott. Apelsinig, faktiskt. Lite juligt med apelsin också. Det är det verkligen. Skål då. Skål, vi kan smaka lite. Skål, och man får väl också det liksom en skål in i... Liksom. In i kameran. Skål, skål och god jul. Skål på er. Från oss alla till er alla. Just det. En riktigt. Hot shot jul. En riktigt god. Va? Va? Perfekt. Branden, du har gjort det igen. Du har gjort det igen. Jag gillar den här i alla fall. Ja, men det här tyckte jag var... Det gick bra till slut. Vilken fick du? Punch! Ja. Och vad tyckte du om det? Den var ju kall. Ja, men det... Punchen är kall. Jag tänkte hot shot. Den var god. Den ja. Var god. Ah, okay. Den var god. Nej, men jag tyckte min var kanon. Kanske har haft mer kaffe i den. Nej, vet du. Mm. Det är bra. Det går efter smak. Den var toppen. Ja, Danne, okay. Stort tack. Vi ses i nyår. Det gör vi det verkligen. Gör vi. God jul så länge. Gott slut. Gott slut, så säger man verkligen. Då ses vi. Ja, det gör vi. Stort tack, Danne. Hej då. Ja, vi ska också säga tack till dig. Du ska få ta med dig din Irish coffee i backstage här. För snart är det dags för vår nästa gäst, Pelle Adlén, att ta plats i studion. Men först, vi befinner oss i bistra tider. Och mitt i allt detta så har Aftonbladet fått stora journalistpriset för sin corona-chatt. Yeah. Och vem är inte där om inte vår nöjesreporter Christian Hallberg, som nu kommer att avlägga sin interna redovisning. Coronapandemin har pågått i Sverige sedan i mars och visar inga tecken på att sluta. Men när det har känts som mest nattsvart, då har det alltid funnits en trygg axel att luta sig mot, en fyr i mörkret. En som är där och tar emot alla dina frågor. Det här är intern redovisning med mig, Christian Hallberg. Och idag ska vi prata om Aftonbladet-chatten. Vinnaren av Stora journalistpriset har sedan i mars haft kanalerna öppna och svarat på oroliga och frustrerade läsares frågor. Och nu, när det har gått lite tid, så är det läge att fråga sig: vem är du i Aftonbladet-chatten? Jag har listat 5 olika karaktärer som återkommer i den här chatten. Kanske är du en av dem? Kanske är du lika uppgiven som Elinor var en tisdagskväll i maj. Hon har scrollat på sidan och vart hon än klickar och zoomar så lyser det i hennes ögon. Corona, corona, corona. Många är läsarna som saknar de glada nyheterna. De som sprider ljus och glädje i pandemimörkret. En liten elefantunge på Kolmården togs emot lika glädjande som freden 1945. Nu vänder det. En elefantunges födsel är alltid ett tecken på att vi lever i en god värld. Trots allt. Det finns också en aningslös majoritet som vänder sig till Aftonbladet-chatten. De som känner på sig att det är fel, men vill ändå vara på säkra sidan. Jag har hosta och halsont, men jag kan ändå gå till arbetet. Jag har feber och tappat luktsinnet, men saknar min mormor. Leif går i täten för denna aningslösa skara. Och som ändå vill dubbelkolla med Aftonbladet när hans fru var lite Spaniensugen en vårkväll i april. Det gäller att passa på när det är billigt. Leif och hans fru höll tummarna att Aftonbladet skulle se mellan fingrarna, skicka iväg dem med pass och pesetas. Men förgäves. Det finns också de som är verkligt sjuka. Kanske inte just av corona utan något annat, mycket allvarligare. Jag svimmade på Ica häromdagen. Jag har haft kramper om natten i 3 veckor. Borde jag uppsöka läkare? Annika Svedlund är här en hjälte som är en oerhört trivsam ton tjoar in i chatten. Hon klär liksom in sin sjukdom i ganska allmängiltiga frågor om simhall och hästar. Det faktum att hon hostar blod, det verkar tillhöra vardagen. En undran kan förstås vara om de 3 frågorna har med varandra att göra. Har hon tagit sin häst till simhallen och där har hon hostat blod? Det kan vi bara fantisera om.
Aftonbladet-chatten har nästan blivit större än själva Aftonbladet. Och ibland känns det som att läsarna inte läser själva tidningen utan använder Aftonbladet snarare som en kompis som man skickar ett sms till. Kan du köpa mjölk? Vill du gå på bio idag? Många är de som frågar om det blir någon presskonferens klockan 14 trots att det i våras faktiskt var presskonferens varje dag klockan 14. Och många undrade den ganska makabra frågan hur många döda trots att det stod väldigt tydligt högst upp i chattfönstret på Aftonbladet. En favorit här är Åke Kennetsson som ändå hittat in på sportsidan med den brännande frågan. En fråga som vi alla undrade där i april. Vad är coronaviruset? Men det som är mest talande för de flesta som vänder sig till chatten, det är de som inte syns. De som skickar in 100 frågor om dagen men som inte får svar på en enda. De som sitter och väntar på svar men svaret uteblir. Tonen skärps, ilskan stiger och frustrationen växer. Och så plötsligt kommer de fram genom bruset. Deras fråga hamnar där i strömmen. Varför svarar ni inte på min fråga? Vi är åt tusenden, vi som aldrig får in våra frågor. Mer än frågorna om varför vi aldrig får in våra frågor. Och visst känner vi med A den där masskvällen som ställde samma frågor om och om igen. Men om man läser frågorna så kanske man förstår varför hen inte fick svar. För 9 månader har gått och det är otroligt svårt att svara på när den här pandemin kommer klinga av. Kanske du inte är någon av de här personerna. Kanske du är alla. Men en sak är säker. Aftonbladet-chatten gör att vi känner oss mindre ensamma. Att vi går igenom den här pandemin tillsammans. Med all vår oro och ångest. All vår ilska och frustration. Det gör du. Det gör jag. Och det gör Aftonbladet-chatten. Det här var intern redovisning med mig, Christian Hallberg. Tack för att du lyssnat. Halleluja, Ungern, kakatataja. Halleluja, Sovjetunionen. Kustet. Halleluja, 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 prisen vare Herrens namn. Halleluja, och allt folket sa. Var det där du? Det där var ju live footage från efterfest. Nej, Erik Lag på efterfest var det precis vi såg damer och herrar. Det var det verkligen och alla inte. Andra. Vill jag absolut säga nej, det var det inte. Men det jag kan säga är, gör som Ulf Ekman säger och swisha oss så att vi kan fortsätta göra det här älskade programmet och fortsätta hänga med härifrån Skala Teatern. Ja. Pelle, hallå. Tjena, tjena. Välkommen hit. Tack så hemskt mycket. Hur är läget? Det är fantastiskt bra. Det är trevligt att vara här. Fan vad roligt att ha dig här. Ja, kul. Vi ses ju lite så, eller du såg inte mig, men jag såg dig nere i källaren. Ja. Det var min första gång jag såg Pelle Adlén, och det var otroligt. Ja, du var här, ja. Jag var här, absolut. Hur känns det att spela här igen? Eller spela det känns väldigt bra. Det är kul att spela överhuvudtaget. Ja. Det är lite ovant, lite ringrostigt. Men det sitter, ja. Jag och Gustav som ska spela med mig idag, vi har ju repat en 30-35 minuter till det här. Ja, nu, inför. Men det sitter. Det är lagom. Det är lagom. Ja. Lagom är bäst. Så att, det är verkligen aldrig perfekt på en efterfest. Men är du en person som gillar att repa? Nej, det tycker jag inte så mycket om faktiskt. Inte nöta och så. Mm. Utan mer laja på nya idéer. Just det. Men det är lite nya grejer som vi ska få höra ikväll, visst? 3 nya låtar. Oj, otroligt ju. Ja. Berätta lite om dem. Ja, de är ganska gamla men liksom osläppta och så. Inte riktigt inspelade, men de passar nu. Mm. I de här tiderna. Mm. Så det här året har inte varit supermycket musik, men... Det här året har inte varit supermycket någonting. Nej. Ja, det har varit mycket av vissa saker, men de här glädjeämnena har varit få ändå. Ja. Det får man ju säga. Ja. Men, det exklusiva nya vi ska få se. Ja. Var liksom... Hur väl du säger att det är aktuellt idag? Varför det? Alltså det första låten till exempel, den handlar ju om liksom uteliv och sånt.
Det är lite längtan tillbaka till det. Mm. Absolut. Sen är ju allting, mina låtar handlar alltid om tristess. Och det här har ju varit det tristaste året någonsin. Handlar om tristess? Ja, alltså att man är uttråkad. Man är alltid på jakt efter något annat liksom. För dina låtar, alltså det, jag kan ju inte stå still. Nej. Alltså det är ju alltid från tristess, ja. Tänker jag, rent så. Precis, de är ju ganska drömmande alla låtarna. Ja, det är. Så att, det är väl absolut. Det. Men jag tänker också det så här, hur, alltså, som om man pratar liksom om den svenska indiepoppen. Ja. Den handlar ju ofta om rastlöshet, att längta någon annanstans och att vara liksom uttråkad. Varför har det blivit så för dig också? Jag är ju rastlös och längtar någonstans och är här uttråkad. Så det är ju det. Det är det. Ja. Det är ju det enklaste, du svarar ju på den liksom, bra. Varför ligger det liksom, nu vill jag att du ska svara och hela svenska indiepoppens vägnar. Ja. Men, nej, men varför ligger det liksom i dess DNA att det är så? Jag tycker det är så jävla intressant. För jag menar, om man pratar, liksom, om man pratar om liksom, Bad Cash Quartet till exempel. Det är ju också, det är liksom ett band som blev enorma. Men de skriver ju och sjunger bara om att liksom, vara uttråkad, vilja någon annanstans. Alltså den här låten Too Bored To Die till exempel. Ja. Hur kommer det här sig liksom? Jag vet inte. Det känns som att allt började med en klassisk Henrik Berggren-intervju. Mm. Bananen. Ja, bananen. Ja. Precis. Vad ska han med en banan till? Ja. Och det, jag känner lite så också med allting. Det finns ju jätteroliga klubbar och sånt där, men det finns ju, kan ju finnas bättre. Just det. Alltid, det finns ju alltid något som är bättre. Fan vad deppigt. Ja. Fan. Det är ju det som är de drömmande låtarna. Ja. Sen är jag ju rätt nöjd. Men det här året har ju varit inställt. Men kärlek, är det viktigt i ditt liv? Ja, otroligt viktigt. Shit, vilken jävla fråga. Mm. Ja. Jag tänkte att jag ställer den. Du ställer den. Ja. Men det är det. Ja. Ja, det är det. Ska vi avbryta där så att jag kan presentera vårt lilla spel? Ja. Eller det är en lek. Så här är det. Vi ska leka en lek. Och den här leken kallas för par eller syskon. Jag kommer alltså visa er bilder på en monitor som vi ser här. Och det gäller att ni två kommer gissa. Ni ska liksom gissa rätt. Är det par eller är det syskon vi ser på bilden? Så alltså vi tävlar mot varandra? Ni tävlar mot varandra och jag har såna här små fina skyltar åt er. Underbart, tack. Så att ni då såklart när vi ser bilderna och ni känner nej, det är par. Då visar ni par. Och är det syskon? Ja, ni fattar grejen. Fattar. Ni fattar grejen. Så ska vi börja med bild nummer ett. Oj. Ja, är det syskon? Eller är det par? Jag kör par. Jag tror syskon faktiskt. Det ska vara sagt att Erik inte vet, såklart. Ja. För att, såklart. De dejtar, det är ett par. Okay. Det är så. Fan, 1-0 till mig. 1-0. Fan, ska jag skriva upp där? Ja, ja det måste vi måste hålla koll. Det var Erik. Ett kärlekslöst förhållande där, tror jag. Pelle. Tror du det? Ja. Nej, för fan, vad äckligt. 1. Bra. Det kärlekslösa förhållanden, äckligt. Nummer 2. Oj, vad svårt. Par eller syskon? Ja, det är par. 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 Det är par. Det är par. Det är par. Så ja. Varsitt poäng. Tackar, tackar. Bild nummer 3. Par eller syskon? Ja, det måste vara syskon. Ja, de är ju väldigt lika varandra. Syskon? Ja. Syskon? Ja, det måste vara det. De ligger. Va? Det är de par. Ligger. Okej, syskon. De ligger. Det är par. Kan vi få upp den bilden igen? Jag vill bara se hur det är möjligt. Ja, det är groteskt. Ja, det är det faktiskt. Ja, bild okay. Nummer 4. Där. Det är... Par. Ja, det... Syskon. Det är par. Det är syskon också. Måste vara par. Det är syskon också. Ja. Det är syskon. Ja. Är det sant? Ja! Det är sant. Pelle, det står 2-2. Bild nummer 5, va? Ja. Ja, men nu då? Vad säger du? Erik säger par. Ja, det är syskon också. Pelle säger syskon. Det är syskon. Nej! Det är blodsband. Nej! Pelle, 3. Erik, 2. Får jag se en gång till? Aha, det, okay, tas, det tas på plats. I min bok är inte det där ett, ja, skitsamma. Ja. Bild nummer 6. Ja. Åh, helvete. Magkänslan säger? Enäggstvillingar. Par. Par. Syskon? Nej, det är ett par. Det är ett par. Va? Yes. Alltså, det går så jävla dåligt för er. Så här nu bara. Bild nummer 7. Det är ett roligt par. Om det är ett roligt par. Det är syskon. Det är syskon. Det är syskon. Det är ett syskonpar. De dejtar, båda fick fel. Va? Mm. Vad är vi på nu? 8. Ja, bild nummer 8. Känslan?
Par. Syskon. Det är syskon. Pelle leder med 5. Erik har 2. Erik har 2. Så är det. Bild med 9. Ja, det är rött. Ja, förlåt. Men är inte det här syskon? Då är det liksom, då vet inte jag vad jag tar vägen. Då vet du inte vad du tar vägen. För att det är ett par. Alltså det kan inte, förlåt. Jag måste få se bilden en gång till. Det kan inte vara, det där kan inte vara ett par. Det är noll, eller liksom inte vad vi vet. Nej men det kan alltså, inte vara. Nej men så, det är idiot. Pelle, de har ju träffat på något så här convention eller något sånt. Men de är för rödhåriga, som är jättelika varandra. De vill bevara de röda generna. Ja, det är fan. Det blir, ja okej. Okay. Det där får fan stå för dig. Ja men då, nu är det bild nummer 10. Par eller syskon? Ja, men jag kör par. Du kör par? Par. Det är ett par. Det är ett par. Så ja. Eriks första poäng på hur många gånger? Ja, på en halvtimme nu. Bild nummer 11. Vilken rolig bild. Vilket par eller syskon? Det där är syskon. De var inte ens lika varandra, men de är syskon. Erik, du fick rätt. Är det så? Jag är glad för hans skull faktiskt. Grattis. Tackar, tackar. 12 nu va? Par eller syskon? Det ser ut som Paradise Hotel par. Du säger par. Nej, jag inte. Ja. Pelle? Jag kör syskon. Det är syskon. Vart har ni hittat de här bilderna? Internet. www. Bild nummer 13. Par eller syskon? Syskon. Ja. Syskon? Nej. Det där är par. Det där är ett par. Alltså Erik, du är så jävla off är du. Men hur kan... Pelle. Det här är också... Ja. Det här, ja men ja. Pelle fick rätt. Och du fick fel. Bild nummer 14, det är så jävla många bilder. Men vi är snart klara här. Bild nummer 14. Par. Det där är syskon som delar på hunden. Erik, det är syskon. Det är det. Du nådde 5. Ja, bra. Bild nummer 15, vi kör den sista också. Par eller syskon? Där är med, de där är liksom kusiner. Det ser man ju tydligt. Men frågan är att man kan ligger. Också få... Man får ju vara gift med sin kusin. Kusinpar. Jo, men det är inte syskon eller par. Ja, men det skiter väl jag i. De kan ju vara kusiner och ändå vara ett par. Ja, så det är så jag tänker. Jag kör par. Båda kör par. Det är par. Absolut par. 100% par. Båda fel. Båda hade fel. Båda fett fel. Men Pelle vinner med... Fan, hur många poäng är det här? 9 poäng. Erik, du fick 5. Ja, det vann 100-0. 100-0 blev det. Min radar är liksom helt avslagen. Jag vet inte vad... Ja, men det var alldeles med den leken. Jag älskar den leken, såklart. För många syskon som ser ut som par. Men jag tycker i och för sig att jag liksom är... Jag är ju en människokännare. Den sidan hos mig fick ju en ordentlig törn. Ja, vi kan säga att du inte är en människokännare. Du är en människokännare. Det där rödhåriga paret var ju kul. Fan... Det är därför den är oväntat rolig, den här leken. Men det är dags för någonting annat nu. Ja, det är det. Vår reporter Vilgot har ju varit med oss de här 3 efterfesterna på Skala. Han har kastat sig ut på gator och torg i Stockholm för att ta tempen på den här huvudstaden. Men alla sagor har ju ett slut. Nu vill jag passa på att säga tack. Tack till alla er som har tittat. Tack för att jag fick vara med på den här dagen på efterfest på Skala. Och från djupet av mitt hjärta, god jul och gott nytt år. Kom ihåg, håll i, håll ut. Så där. Är det bra eller? Det blev jättebra. Är det klart? Nu är vi klara. Åh fy fan. Hur mår du? Inte bra, Gustav. Det här var så jävla keft. Jag tycker du var jätteduktig. Nej, du tycker det och du tycker det. Det är jag som står här. Det är mig de tittar på. Det här är så det är det här det blev av mig, fattar du? Det var det här. Tack som fan. Jävla piss. Jag måste kräkas. Åh, det här kallar flygare också. Du kräks lite som en katt. Ska vi gå och ta en fika? En bulle och fira att vi är klara. Ja, en bulle vore gott. Kom så gör vi det. Vad mysigt ställe då.
Snyggt jobbat idag. Tack. Nej, men första gången jag körde stand-up så fick jag jättefina recensioner faktiskt. Det kan man ju inte förvänta sig av en debut. Men det var så här, Paulsen gör en strålande debut. Och, vart stod det någonstans? I NSD. Det är i lokala tidningen i Luleå där jag gjorde debuten. Det var riktigt gott att doppa den här i chokladen. Är du rädd ibland, Gustav? Jag är rädd som fan ibland. Det tycker jag är mänskligt. Oj. Jag är liksom inte känslobefriad bara för att jag har privilegier. Jag är medveten om att de finns, ja. Men jag har också ångest. Har du varit kär någon gång, Gustav? Jag har varit kär massa gånger. Ibland måste man vara på film. Det är mycket svårare. Jag säger så här. Hallå, när du kommer in, okej? Hallå. Pappa. Jag kan ha ett jävla tryck av bröstet. Innan jag ska somna ibland. Jätteorolig blir jag då. Mitt objektiv kostade typ 40 000 kronor. Men det är det värt. Ska vi ta det igen? Absolut. Take it off. Är vi klara för idag eller? Nu är vi klara. Riktigt snyggt jobbat alltså. Tack. Fan, jag känner att jag fick en sån jävla nytändning nu. På hela grejen. Du skulle inte kunna hjälpa mig med lite self-tapes? Eller ska du iväg nu direkt? Jag måste dra, men vi kan ju, det är bara att ringa mig. Så kan vi ta en snabb nu bara? Bara jättesnabb. Ja, lite bråttom. Okej. Okay. Supersnabb bara. Älskade, älskade Vilgo Paulsen. Fina. Nej, men det finaste vi har kanske. Och Gustav var också fin där på ett hörn. Ja, men otroligt. Vilgo Paulsen, som sagt, behöver ni honom på något sätt? Vilket jag är helt övertygad om att ni gör. Så slida in i DM eller annat. På Instagram till exempel, där heter vi Efterfest på Skala. Vi har också fått något av uppgifter om det här med Gävlebocken. Ja. Vi har något av uppgifter att bocken inte verkar brinna. Vi går över direkt till Gävlebocken nu. Just ja, där, det. Ser där ser vi den live. Så här är då nu realtid. Just det. Det visade sig att de bilderna vi hade förut, att det blev något slags fel ute när vi la ut dem senast. Och att det blev bilderna från 2011 när bocken brann utav helvete som vi såg där. Det blir fel ibland. Ja, det blir fel ibland. Så är det verkligen. Men vi får se om den här bocken, om bockajäven brinner eller inte i år. Ja. Ja. Nu är det dags för något annat och det är just frågan om poppen. Mm. Många säger att poppen är död, men det skulle jag liksom inte hålla med om, för vi har ju faktiskt Pelle Adlén på scen. Stor applåd! Kan jag inte få dig ur mitt huvud?
sa nästan ingenting till varann. Alla fyra på strand, fyra på strand. Kan jag inte få det i mitt huvud? Kan jag inte få det i mitt huvud igen? Du har flyttat från stan. Wow, tack för alla applåder. Säg något bra innan du går och tar bort min nummer från din telefon. Varför ringer du alltid så sent? Vill du inget mer? Så säg något bra innan du går och tar bort min nummer från din telefon. Varför ringer du alltid så sent? Vill du inget mer? Så säg något bra innan du går och
Wow. Yes. Och eftersom att alla där ute i streamen så gärna vill höra en till, så kör vi nog en till då. Kan jag ringa dig när jag ramlat ner för Maria trappgränd? Kan du svara när jag ringer efter hjälp? Jag vet att du är själv med gatorna. Jag orkar inte mer. Jag orkar inte gå samma gata varje. Gustav Silver, vi på bas här, bredvid mig. Så jävla tajt. Samma gamla visa här. Jag tar vad som helst. Bara jag kommer härifrån. Aldrig känt mig så ensam som då. Kunna varit mig själv, men jag fastnar i Sibir igen. Lämna mig när du ser att jag andas. Lämna mig Pelle Adlén och Gustav Silverby, poppen lever! Efterfest på Skala. Det blev en lördag till. Yes, det eller blev hur? Det, ja! Verkligen, men nu liksom glider vi in i julen. Vi kommer ta en liten paus, ja. Men vi hoppas att vi ses 2021. Detta magiska år som vi fan hoppas blir kanon mycket bättre, ja, än 2020. Ja, men vi ses 2021, tycker jag att vi säger ändå. Verkligen, ja. Vi passar väl på att önska riktigt god jul, alla vi som har jobbat med det här programmet. Ja, god jul, alla är glada. Ingen är ledsen, nys er i armbäcket. Ja, vi god hörs jul. Och ses. Ah!